Tjenare, mittbenare. Ja. Då lägger jag upp foten här lite. Det blir nice. Oj, skakigt. Det gör jag inte alls. Idag ska vi till studion och välja lite låtar inför nästa vecka. Om det är så att ni vill ha kvar mig och känner att ni vill rösta vidare mig. Igår var jag på en releasefest. Det var jättetrevligt. Det var ett lite nytt koncept. Jag får ju inte göra reklam egentligen kanske. Jag kommer på. Tror jag det står i någon klausul någonstans. Men det behöver jag inte göra då. Inte än. Men jag tyckte att det var ett häftigt koncept, så att det ska jag berätta mer om en annan gång. Däremot ska jag säga att min goda vän Buster spelade där. Buster jobbar lite inom idolproduktionen. Så att jag lärde känna honom därigenom. Och han är själv artist. Så han spelade på den här releasefesten igår. Och därav så fick jag en liten inbjudan. Och jag hade jättetrevligt. Mycket trevliga människor som var där. Och jag gjorde en liten tatuering. En mikrofon på fingret. Tydligen man kunde få gratis tatueringar, så det var ju tvungen att passa på att göra ändå. Här kommer lite bilder från det, så ni kan få se när jag sitter och lider lite. Det gjorde faktiskt inte så farligt ont. Ska jag tydligen tatuera mig lite här? Ja. I en mikrofon passar det nog. Jag tycker det är jättebra. Nej. Det är nytt. Det är fräscht. Alltså, Beaver kommer jag önska att man får. Jo. Du har synpunkter. Välkommen tillbaka. Nu då idag så ska vi som sagt gå till studion för att välja låtar inför nästa vecka, om det skulle vara så att vi blir kvar. Eller jag blir kvar. Nu på fredag, alltså imorgon, det är ju torsdag då, så ska jag upp och göra Håkan. Känn ingen sorg för mig, Göteborg. Jag hoppas att det inte är för mycket av en vattendelare. Jag har fått lite kommentarer där det står nej, inte Håkan. Men jag har också fått flera kommentarer som säger ja, Håkan. Tycker ni att det är bra, även om det är Håkan, så rösta gärna. Jag vill jättegärna vara kvar. För nästa vecka så vill jag göra något lite vackert och fint och mer känslosamt och stillsamt. Lite som rosa himmel kanske. Men kanske till och med ännu finare faktiskt. Det är en väldigt vacker låt som jag har lite i tankarna. Så det ska jag iväg till studion med där Emanuel studio. Han som alltså är musikproducent för i år. Och sätta lite tonart, diskutera lite hur man vill kanske arra låten, arrangera låten, alltså vilka instrument som kanske ska vara med och om det ska vara någon
kö någonstans eller något liknande. Så det ska bli väldigt kul. Jag ska ta med er bort dit också. Så ska jag filma lite när vi kommer in i studion där, så ska ni få se lite hur det ser ut där inne. Och kanske träffa Emanuel lite, om det är så att Emanuel känner att han vill vara med på bild. Men det tror jag att han kan tänka sig att vara. Så ja, häng med till studion vet jag. Så sticker vi dit. Ja, då var vi framme i studion. Rockas Town Studios. Hej. Hej. Och här inne. Åh, här händer det grejer. Nej men titta här. Här ska det sättas tonart och bestämmas låtar. Hej. Hej Kristoffer. Trevligt att råkas. Cool. Då så stänger jag av så länge, så hörs vi sen när jag kommer tillbaka. Trevligt att råkas. Så, då har jag precis varit i musikstudion. Vi har kommit överens om en låt som... det kommer bli... jag är så taggad. Snälla, rösta vidare mig imorgon. Oj. Så, nu är jag ute. Och alltså, det kommer bli så vackert och så fint. Jag längtar till att få visa den sidan av mig själv igen. Kommer bli lite som Rosa Himmel-style. Väldigt skört. Och väldigt vackert. Så om ni tycker att Håkan blir bra imorgon, snälla ring och rösta så att jag får vara med nästa vecka. För det kommer bli amazeballs tror jag. Ja, det känns bra. Så nu är det väl bara att gå tillbaka till hotellet, käka lite lunch och sen så ska vi gå på teater ikväll. Och jag är väl ingen... Vad skulle jag säga? Jag är en sån bra människa så att jag tar väl med er dit också tänker jag. Ni kanske inte får se på teatern riktigt, men in i lobbyn kan ni få följa med. Och sen så kan jag väl dela med mig lite av mina tankar kring teatern i efterhand. Vad den heter har jag helt glömt bort just nu. Men det kommer ni få reda på alldeles strax. Ja, till och med nu faktiskt. Hej! Då så var vi på plats utanför Kina-teatern. Och de har tydligen inte behövt byta någon logga än, till skillnad från det kända godismärket. Nej, en teater, den är inte rasistisk, inte. Jag tycker att man kan få ha en sån logga. Vad vi ska se på ikväll, det är 10:30, tack. En värsting till syster. Den gamla goda Whoopi Goldberg-filmen som har blivit en Stockholmsmusikal. Jag tycker det ser ut som att det ser ut som att det kommer kunna bli väldigt trevligt faktiskt. Så det väl bara att bege sig in i katakomberna, vill säga. Så ska vi se. Skilda. Glider förbi lite folk. Jag är på jakt efter något att dricka, tänker jag. Lite saft kanske. Kolla här, vad trevligt. Fin bakgrund. Ja, så det ska jag göra, tänker jag. Vi är på återseende. Då har vi alltså precis varit på vad då? Vi har varit på En värsting till syster. På Kina teatern. The Gladys Del Pilar. Och jäklar vad bra det var. My girl Gladys. Det var det var gospel som träffade rakt in i hjärtat. Jag kände det. Yes, ja. Tack så mycket för den föreställningen. Oj. Hej.